Pontus Lindman är vinnare av Talang 2023. Det har varit final av Talang 2023 och nu står det klart vem som är Sveriges nästa talang. Det blev till slut Pontus Lindman som kammade hem vinsten i tävlingen. Talang 2023 var den 13:e säsongen av underhållningsprogrammet. Genom åren har vi fått följa alla möjliga deltagare visar upp sina olika talanger i hopp om att imponera på juryn. Juryn i år består av Johanna Nordström, Helena Bergström och Viktor Norén, tillsammans med den fjärde jurymedlemmen David Batra, som nu gör sin 7:e säsong i Talang. I vanlig ordning var det programledaren Per Lernström som ledde tittarna genom denna säsong. Vem vann Talang 2023? Det var en händelserik och spännande final som gick av stapeln när de 9 finalisterna klev upp på scenen för att framföra sitt sista nummer. 4 av finalens deltagare imponerade på juryn med sin sångröst: Andreas Aleman, 47, Wilhelm Wille Åkerlind, 11, Noral Jabiri, 18 och Jennifer Aoun, 13. Utöver dessa sångnumren har vi fått följa svärdslukaren Dan Meyer, 64, dansgruppen Children of Ukraine, magikörn Pontus Lindman, 27. Mattegeniet Samet Ljus, 15, samt akrobaterna och tillika mamma och dotter, Madeleine, 31, och Helena, 7. Efter en otroligt spännande första omröstning var det Samet, Pontus och Jennifer som röstades fram till topp 3. Men den som till slut vann folkets hjärtan och blev framröstad till Sveriges nya talang 2023 var magikörn Pontus Lindman som trollade sig till en vinst i tävlingen.